Det var ett enkelt val eftersom man då, efter att man blir klar från kandidatprogrammet, automatiskt har en plats på magisterprogrammet. Jag har hemmaspråket finska, så då är det jätteskönt att kunna på något sätt ändå ha en sån här svensk utbildning att basera sig på. Det har varit liksom lättillgängligt och väldigt liksom, no, bekant så att säga. Just den här internationella kursen som vi hade, så har kännats liksom mycket mer ansvarsfull. Sossokom erbjuder ett svenskspråkigt magisterprogram i samhällsvetenskaper i samarbete med statsvetenskapliga fakulteten vid Helsingfors universitet. Sossokoms kursutbud inom magisterprogrammet innehåller många internationella kurser och projekt. Programmet utnyttjar innovativa pedagogiska verktyg och sociala medier i samarbete med partneruniversitet, till exempel i Singapore och Nya Zeeland. Här i Helsingfors så har varit närföreläsningar, och sen har man kunnat titta liksom hemifrån egen dator, fast då de här online som har då. Och det har varit väldigt givande när vi har haft liksom föreläsare som kanske inte man annars här skulle ha, så man har möjlighet att liksom utnyttja kunskap från. Magisterstudierna omfattar magisterseminarier på svenska. Alla studenter får handledning på akademisk toppnivå av lärare och forskare både vid Sossokom och statsvetenskapliga fakulteten. Du får ett mångsidigt pedagogiskt stöd inom ditt val av vetenskapsområde. Undervisningen sker för det mesta i Sossokoms byggnad som är mitt i centrumcampus i Helsingfors. Det är en ganska så här intim och på det sättet mysig atmosfär, men samtidigt så är man del av Finlands största universitet. Efter magistersexamen har du möjlighet att fortsätta som doktorand i samarbete med statsvetenskapliga fakulteten och internationella forskningsnätverk. Kia Alfors har lockats av det internationella kursutbudet. Jag tycker det här med engelskan har varit liksom bra, för det är väldigt lite vi har haft i kandidatkedjan engelskspråkiga kurser, och vi har haft folk som, för att kunna kommunicera så har man måste prata engelska med de här personerna. Och då är jag personligen ganska intresserad av kommunikation då på internet och specifikt YouTube. Så jag har försökt välja kurser som kan stödja sånt kunnande helt enkelt. Och det är ett ämne som jag är intresserad av att skriva min grad om också. Så att det bygger liksom ditåt. Det svenskspråkiga magisterprogrammet utgör en direkt fortsättning och fördjupning av studierna för alla som har avlagt kandidatexamen vid Sossokom. Men du kan också söka till programmet från andra kandidatprogram eller efter en tid i arbetslivet. Jag har jobbat som socialarbetare inom psykiatrin. Helt och hållet, både inom öppenvården och slutenvården. Som socialarbetare så behöver man vara behörig. Om man är behörig socialarbetare med magisterexamen, så det var egentligen min största orsak. Carl Hobbs har studerat till brandman i Sverige. Han har sökt till magisterprogrammet efter en kandidatexamen i samhällsvetenskaper från ett engelskt universitet. Han är speciellt nöjd med den flexibilitet som programmet ger honom att kombinera sina heltidsstudier med att vara lärare. Min framtidsplan konkret är att till så småningom att bli en ämneslärare i samhällsvetenskap. Fokus på det nordiska samhället, tematiska helheter som till exempel ledarskap, etniska relationer och den internationella profilen är annat som gör Sossokoms magisterprogram speciellt. Vi har faktiskt haft folk från liksom alla delar av världen och jobbat tillsammans, så det har nog varit väldigt givande.